Flera partier attackerar Sverigedemokraterna sedan Kalla faktas granskning och det tycks inte få något slut. Men det är ett viktigt val runt hörnet. Många anser att det kanske är en av de viktigaste valen som Europa har sett på flera år. Och jag är här med Tobias Andersson, ordförande i riksdagens näringsutskott. Välkommen tillbaka till Riks. Tack så mycket, Rebecka. Ja, du har ju också varit väldigt kritisk till de här attackerna som pågår mot Sverigedemokraterna. Det tycks ju inte få något slut. Sen det här sidospår med trollfabriken, jag tycker ändå att det är lite intressant att pausa vid. För att det var ju faktiskt Rickard Nordins partikollega från Göteborg som för övrigt hade valts in på Rickard Nordins egna mandat, om det inte var som så att man uteslöt honom 2018. Som sen bildade det parti som tillsammans med internationella krafter med islamister har bedrivit en kampanj mot LVU och svenska socialtjänsten, som har sannolikt varit den största påverkanskampanjen någonsin i svensk historia mot svensk offentlighet. Det var din partikollega från ditt partidistrikt som hade slagit dig på personröster, om det inte var som så att ni uteslöt honom. Då hade han suttit i riksdagen 2018 till 2022 på ett centerpartistiskt mandat. Så jag tror man ska vara väldigt försiktig med att peka finger åt andra partiet när det kommer till desinformation, när man har den typen av historia. Vad anser du är främst Centerpartiets anledning till att sprida osanningar om Sverigedemokraterna på det här sättet och fortsätta gå till attack? Det Kalla fakta har gjort på ett framgångsrikt sätt, det är att de har blandat sanningar med osanningar, man har överdrivit vissa saker, man har förvrängt vissa sammanhang, och det är klart att som enskild tittare så är det svårt att då avgöra vad är kontorssnack mellan ett par kollegor, vad är en faktisk arbetsbeskrivning, vad är ett trollkonto, vad är ett konto till exempel i mitt namn som blev uthängt som ett trollkonto trots att det bara publicerade saker med mig. Så för tittaren är det ju svårt att hänga med på det hela. Man har lyckats blanda korten väldigt mycket. Nu tror jag att våra politiska meningsmotståndare har koll på saker och ting. Men ändå så väljer då dels Socialdemokraterna att fortsätta påstå att Sverigedemokraterna genom anonyma konton har spridit hot och hat. Det är då trots att Kalla fakta inte har några belägg för det efter 9 månaders infiltration och spionage. Och Centerpartiet hakar på samma spår och påstår bland annat att vi skulle varit drivande i den påverkanskampanj som islamister riktade mot den svenska socialtjänsten, mer känd som LVU-kampanjen. Och det här gör de ju för att försöka misskreditera oss, förleda väljarna, själva nyttja desinformation i en politisk valrörelse för sin egna vinnings skull. Och jag tycker att det är tråkigt och lågt, och svensk politik och svensk politisk debatt förtjänar bättre. Och du nämnde där LVU-kampanjen. Kan du ge exempel på de följder av den här desinformationskampanjen för Sverigedemokraterna som det där har haft? Ja, men absolut. Jag har varit ute och kampanjat hela helgen som varit runt hemma i min valkrets i Skaraborg. Och det är klart att man stöter på en del väljare som valt att köpa det narrativ som Kalla fakta och våra politiska meningsmotståndare försökt att sätta. Sen när man börjar ställa följdfrågor till dem att ja, men vad menar du? Vad är det för desinformation vi faktiskt spridit? Vad är det för hot vi har spridit? Vad är det för hat vi har spridit? Så kan ju inte de heller ge ett enda konkret exempel. Men de har ju blivit förleda av våra meningsmotståndare och det mediala etablissemanget att tro på dessa lögner. Men jag ska vara ärlig och säga, Rebecka, att det är betydligt fler som kommit fram under helgen och sagt att det här var droppen som fick min bägare att rinna över. Nu väljer jag att bli medlem, eller nu väljer jag att engagera mig. Nu ska jag rösta på er för att jag är så less på hur ni blir behandlade, på hur man återkommande ljuger om er och så vidare. Och då, inte minst de dubbla måttstockarna som finns i många av dessa fall. Du nämner att Centerpartiet undviker sakpolitik, särskilt nu där det skulle ju handla om EU egentligen i och med att det är runt hörnet. Hur ser du på den strategin att man istället fortsätter gå till attack mot Sverigedemokraterna och inte berätta för väljarna vad man faktiskt vill? Det här är ju en trend egentligen som vi har sett i över ett decennium i svensk politik, att flertalet andra partier istället för att prata om sin egna politik eller prata om sina egna värderingar väljer att fokusera valrörelserna på avståndstagande gentemot Sverigedemokraterna. Det har ju inte varit så framgångsrikt hittills. Jag tror inte att det kommer vara så framgångsrikt i den här valrörelsen
heller. Men det är klart, hade jag varit centerpartist och varit väldigt osäker på om vi skulle få behålla ens ett mandat i Europaparlamentet, då hade jag ju också tagit till drastiska verktyg för att försöka klara mig över spärren in i EU-parlamentet. Vilken strategi kommer Sverigedemokraterna ha nu för att försöka vinna tillbaka förtroende från eventuella väljare som då har gått på den här påverkanskampanjen och förmedla budskap av det man faktiskt vill nu inför EU-valet? Men det är en bra fråga, Rebecka. Hittills så har vi ju sett ett ökat stöd för Sverigedemokraterna efter den här kampanjen. Med det sagt så har vi också sett mätningar där en stor andel av svenskarna tycker att man inte borde ha det som då Kalla fakta påstått vara anonyma konton och det ena med det tredje. Så jag tror att det här är ju en förtroendesituation som delvis givit åt ett skjuts i valrörelsen. Jag tror att fler sverigedemokrater känner sig övertygade om att faktiskt inte stanna hemma på soffan utan att gå och rösta. Så i det här väldigt korta perspektivet kan ju Kalla faktas propaganda gentemot Sverigedemokraterna föranleda ett ökat stöd i valet för Sverigedemokraterna. Med det sagt så är det ju viktigt att vi från vår sida försöker att belysa för väljarna varför vi går till val. Det är ju inte som en reaktion på Kalla fakta. Det är ju för att försöka bygga de murarna som vi önskar se. Både rena fysiska murar mot tredje världen, säkerställa att vi inte ser den illegala migrationskaos som EU är översvämmade med i nuläget, men också murar mot ytterligare maktförflyttning, mot ytterligare budgetutökningar för EU med mera. Det är ju det vi går till val på. Sen är det synd att vi inte fått tillfälle att prata så mycket om det i valrörelsen, men det är sannolikt för att de andra partierna och det mediala etablissemanget vet att många väljare sympatiserar med vår EU-kritik, och det är klart, då vill man flytta fokus från den istället. Hur borde väljarna göra nu i och med att det är en sån pajkastning som pågår fram och tillbaka mellan partierna? Och det är ju många som verkligen känner att de vet inte riktigt vad alla partier vill. Hur ska man gå tillväga nu när det är dags att rösta för att veta vilket parti som passar? Ja, men det rimliga hade ju varit att media, tidningar och tv-kanaler tog sitt ansvar och förmedlade partiernas politik till väljarna. Fokuserade på sakpolitiken i de debatterna man arrangerar eller debattartiklarna man släpper igenom och så vidare. Det hade ju varit rimligt. Riktigt det kan man inte ta för givet i Sverige, utan vi har ett större ansvar som enskilda väljare att själva ta reda på vad respektive politiskt parti tycker. Och i det här fallet så har ju Sverigedemokraterna ett omfattande valmanifest som man gärna får studera för att djupdyka i vad vi går till val på. Jag tror att fler väljare behöver förkovra sig genom att ta del av material från respektive parti, för media brister något i att informera om den sakpolitik som är så relevant i detta val. Som en avslutningsfråga, Tobias, du har ju delat ett klipp från en debatt med en centerpartist. Kan du berätta lite mer om det? Men absolut, vi hade den stora debatten om den energipolitiska inriktningspropositionen i veckan som var. Och då valde min centerpartistiska utskottskollega Rickard Nordin att istället prata om att Sverigedemokraterna och våra påstådda troll och det centern försökt att göra, detta koppla LVU-kampanjen till oss, trots att vi vet att det var islamister som låg bakom den. Och då påminde jag Rickard Nordin om att det var ju faktiskt hans partikollega från hans egna partidistrikt, nämligen Centerpartiet i Göteborg, som kom att bilda partiet Nyans. Mikael Yüksel kandiderade för Centerpartiet 2018, hade kommit in till och med på Rickard Nordins mandat, om det inte varit som så att Centerpartiet valde att utesluta honom nära in på valdagen. Då hade Centerpartiet i sådana fall fått en företrädare i Sveriges riksdag som ju visat sig understödja islamistiska krafter och bidra till en ökad islamisering av Sverige genom det partiet han nu har valt att bilda. Så jag tycker att man, inte minst från centerpartistiskt håll, ska vara försiktig med att peka finger gentemot Sverigedemokraterna när ens tidigare partikollega har varit en del av den kanske största påverkningskampanjen mot svensk offentlighet någonsin. Samma sak med Anders Ygeman som stått på pressträff
träffar i förra veckan och pratat om Sverigedemokraterna och påstådda hot mot rikets säkerhet med mera, som ju själv var ansvarig för minister för den största skandalen kopplat till läckta säkerhetsuppgifter i politisk närtid, alltså Transportstyrelsen-skandalen. Då var han ansvarig minister, så det är väldigt många som nyttjar väldigt dubbla måttstockar i sin iver att angripa Sverigedemokraterna. Jag tycker inte att det är klädsamt. Jag hoppas att väljarna också tar del av denna dubbelmoral och röstar för Sverigedemokraterna. Hur ser du på det här som låter som ett hyckleri? Du var inne på det, du hoppas att väljarna ser det. Kommer du att nå fram till väljarna, tror du, att det pågår? Jag kan ju bara göra mitt bästa genom att i såväl mina sociala medier som i valrörelsen rent fysiskt försöka påminna väljarna om detta. Det är någonting jag lyfter i när jag talar runt om på torgen hemma i Skaraborg eller när jag skriver i sociala medier. Men här har ju alla Sverigevänner ett ansvar för att belysa denna dubbelmoralen, påminna väljarna om att Socialdemokraterna hade trollfabriker långt innan det var inne. Göran Persson satt ju och skrev falska insändare på sin tid, så det här är ju en socialdemokratisk aktivitet som pågått fram tills idag när man genom helägda bolag väljer att sponsra angrepp på politiska meningsmotståndare från anonyma sidor. Så det här är ju en behov av att vi alla nyanserar den väldigt ensidiga rapporteringen som kommit från Kalla faktas reportage. Vad säger det om det politiska landskapet i Sverige att det tar sån stor fokus, exempelvis att fortsätta attackera Sverigedemokraterna, när det ändå finns ett tydligt hyckleri och att man inte fokuserar på sakfrågor? Ja, men det är väl lite underbetyg, både för våra politiska meningsmotståndare som naturligtvis har allt att vinna på att inte tala om hur de har förstört Sverige, inte tala om vilket ansvar de har haft för samhällsutvecklingen, inte tala om för vad de har röstat för nere i Bryssel och så vidare. För det gagnar de inte, utan istället försöker man att hitta en annan tillflykt i valrörelsen. Men jag tycker också att det är bekymmersamt om vi tar just trollfabriker, så jag blev för drygt en vecka sedan angripen på min Instagram med hundratals automatiserade hat- och hotfulla kommentarer från till synes islamister, vänsterorienterade antisemiter och annat. Samma skedde mot Riks. Det skedde också mot vissa andra företrädare i Sverigedemokraterna. Det här var ju en automatiserad och koordinerad attack från, av allt att döma, en faktisk trollfabrik. Nu har det gått ungefär en vecka. Det har varit exakt noll journalister från de etablerade mediehusen som har kontaktat mig med anledning av detta. Det här är mig veteligen det enda beviset på en faktisk trollfabrik som förekommit i denna valrörelse. Och ingen har velat skriva om det, trots att jag och många andra drabbades. Tack så mycket, Tobias Andersson, ordförande i riksdagens näringsutskott. Tack. Och tack för att ni tittar på Riks.